årets tionde pass på gång. Även denna i Västerdalälven efter Öringen. Temperaturen har orkat sig precis upp på plussidan. Jag behöver ungefär en timme på mig innan dagens första fisk slår till. Det är lite speciellt att försöka landa en fisk så här när iskanterna längst ut är svaga och man inte kommer åt riktigt. Då gäller det att försöka bäst man kan. Det gick ju alldeles utmärkt. Nöjd och glad!